Hej och välkomna till TexTV. Tex och Marketplace Borås driver sedan 2010 en tävling eller ett pris inom design och mode som främjar förutom designen just det entreprenöriella inom affärsplan och sådana saker. Och vi har idag att på länk direkt från södra Frankrike presentera 2018 års vinnare av Show Up Fashion Award, Johannes Adell, som startades 2015 av Adèle Chilardeau. That's correct? Yes. Och Johannes Leijonberg. Johannes, berätta lite själva om er själva och er bakgrund. Ja. Jag träffade, vilket är min nuvarande fru, och gift oss sen vi träffades. Men vi träffades i... Vi båda två, hon gick en skola i Paris och hade inför sista året en 6 månaders praktik. Och samtidigt så hade jag gick Beckmans andra året och hade även jag praktik. Och båda två, vi träffades i Antwerpen hos Anne Mollemeester, vilket är en av våra favoritdesigners. Så genom det har vi egentligen bara fortsatt. Vi började byta kläder. Så var det en garderob från första ögonkast, eller vad man säger. Och sen flyttade jag tillbaka och gjorde klart min examen på Beckmans. Och hon är tillbaka i Paris. Mycket Skype-möten och distansförhållanden. Men sen så fort jag varit klar med Beckmans så flyttade jag till Paris. Började jobba för ett mindre modehus. Både jag och Adèle varit anställda. Som heter Caddy & Co. Som är baserat helt och hållet på handvävda tyger från Indien. Mm. Så då var jag introducerad i väldigt hårt i det ekologiska, hållbart process att ta fram tyger. Mm. Och fick ett nyupplivat intresse för textildesign. Förutom bara designa plagg. Mm. Det är väl mer eller mindre hur vi träffades. Ja, ja. Jag tänker det om man tittar, jag läser nu innan till från, vad heter det, motivationen eller ja, årets Show Up Fashion Award går till ett genomtänkt koncept med ett normbrytande perspektiv. Med individen i fokus skapar detta varumärke plagg där bäraren själv formar sitt eget uttryck. Kan du beskriva lite grann hur ni tänker kring varumärket? Hela grunden varför vi startade för att det fanns som inte på marknaden eller var väldigt litet, det här unisex-modet. Mm. För att oss spelar det ingen roll vilket kön man tillhör. Vi har en kollektion per säsong där butiker från Asien som vi har, de köper egentligen hela sortimentet. Men i Europa köper de mer antingen till man eller kvinna. Mm. För vi har, i de flesta plaggen så har man som man kan markera midjan. Så det är mer som en stylistdröm egentligen. Mm. Där man kan anpassa efter vilken kroppshållning eller kroppstyp. Vad man säger. Så. Ja, vilken figur man har kan man anpassa bäst man vill. Absolut. Och jag tänker på det också. Priset när man vinner Show Up Fashion Award är ju förutom lite välbehövlig cash kan jag tänka mig. Även ett paket med lite stödjande tjänster som utgår härifrån det textila klustret i regionen. Hur ser ni att detta har påverkat er verksamhet och vad har ni vunnit på det? Till att börja med att vi fick ett kontor i Textile Fashion Center. Det var otroligt givande och fick hela era maskinpark. Så den tidigare kollektionen som vi gjorde i Borås. En helt, så mycket nya maskiner man kan leka med och utveckla. Förutom att få ett jättefint kontor så... En kurs med Stig i industriell knitting eller sticktekniker.
Precis, och då pratar vi om högskolan, Stig på högskolan, en av lärarna, kursledaren där. Ja. Precis, och Stig har en helt fantastisk kurs i industristickning. Och sen PR, så samtliga texter vi har gjort efter vi vann priset har gått via alla pressreleaser vi har gjort via Beyond Communication, som var en del i det dåvarande priset vi fick. Precis. Och givetvis Simon Hjälte på Borås Inc. Öppnade upp dörrar till, som är Sjuhärad, hela textilvärlden ni har. Så öppnade upp mail till huvudansvarig för press, olika kollaborationer, samarbeten. Precis, precis. Och även gick igenom businessplan och allt. Det är tråkigt med hotmärke, men väldigt nyttigt. Fick otroligt mycket hjälp av Simon där från Inkvo. Härligt, härligt. Vilka kompetenser känner ni av det ni har fått ta del av? Vilka anser ni har varit viktigast för er? Oj. Nu säger jag att det är de ovannämnda. Att helheten i själva. Precis. Och ja, men som bara prischecken, det går egentligen raka vägen till produktion. Så att det behöver man inte nämna om jag gör det ändå. Men det är meningen att man ska använda pengarna till sånt. Så att det gläder mig att höra något alldeles otroligt. Gör det. Precis, champagne för alla. Champagne till alla, ja, precis, precis. Om man tittar, vi pratade lite grann här innan vi startade intervjun och så pratade vi lite grann om marknader. Ni säljer ju, vilka marknader är det som ni koncentrerar er på när det gäller försäljning och sånt? I nuläget så har vi våran press i Stockholm. Så det är Ulrika på butiken Ljus. Men vi har också på förhandlare, man säger, har dialog med en press i Paris. Och det känns närmare för oss. För Sverige är egentligen ingen marknad. Vi har två butiker i Stockholm. Men vårt mode är mer asiatiskt, skulle jag påstå. Precis. Vi har så Korea och Japan som marknad. Har ni mycket trafik därifrån in på er hemsida? En hel del. Ja, absolut. Det är när vi gör några reklamkampanjer i sociala medier. Då fokuserar vi från vår sida också på Asien. Men även det något plagg som säljs till England. Det är väldigt spritt faktiskt. Jag tänkte också kolla lite grann när det gäller ert sätt att tänka design. Jag har haft tidigare intervjuer här i denna kanalen där vi har pratat med lite olika människor som alla säger att som skandinaviskt varumärke så åtnjuter man en viss form av respekt och nyfikenhet ute i världen. Det känns som att det skandinaviska är gångbart. Känner ni som både är baserade i Frankrike och i Sverige, hur ser ni er design? Ser ni att det finns en skandinavisk touch på det eller pratar vi mer fransk? Ja. Hur? Ja, men som därför vi samarbetar väldigt bra. Att så här, fransk elegans, Adele som får stå för den. Och hon börjar alltid skratta åt mig för att jag vill ha en ficka här eller något där. För det är mitt funktionella skandinaviska som alltid skiner igenom. Så det syns absolut i vår design. Ja, ja. Just match made in heaven, det bästa från två världar kan man tycka. Yes. Precis, precis. Sen så undrar jag, vad händer just nu i er verksamhet? Vad sysslar ni med för tillfället? Vi har precis varit klar. Vi har varit creative director för ett litet modehus i Paris. Ja. Med
Karen Coe, som var en tidigare chef, som har behövt hjälp, och vi känner märket så väl sedan tidigare. Så vi har varit creative director, där vi har gjort tygprint, hela kollektionen, alla plagg, och även vi har plåtat, stylat och filmat deras kampanj. Mm. Så det har varit, det var hållet sysselsatta med, och de var precis klara för någon vecka sedan med showroom och modeveckan. Mm. Och för oss själva, det, den inkomst som vi har fått därifrån, har vi investerat i nya maskiner till vår maskinpark. Mm. Nu måste ju berätta lite grann också, när ni nu, vi ser ju den fantastiska bakgrunden där, att ni sitter nere i Frankrike. Berätta lite grann om miljön i er produktionsenhet där nere. Eller ni bor väl och jobbar på samma ställe, tänker jag mig. Precis. I nuläget har vi vinterateljén, för att stora balsalen är för kall för vintern. Och vi sover mer eller mindre ovanpå ateljén. Ja. Men det är inget litet hus. Och miljön, det är samma som jag kommer från, där Östersund. Mm. Också uppväxt. Där trivs bäst. När man kan andas och slippa storstadsbruset. Ja. Det är fint att hälsa på i Stockholm, Borås och Paris. Men jag trivs bäst. Och vi tar det i vår egen takt. Vill vi jobba till midnatt, så gör vi det. Jag tar sovmorgon. Det låter som ett skönt liv. Gör det. Vi klagar inte. Nej, nej. No complaints. No. No complaints. Jag tänkte också, vi måste ju nästan beröra det också. Hur har ni upplevt pandemin? Har det påverkat er jättemycket med saker, det som har hänt under det gångna året? Förutom showrooms i Paris har varit inställda, för att inga inköpare från runt om hela världen kommer och hälsa på. Så förutom det, så vi har fått tänka om, eller hela industrin har fått tänka om. Det är därför vi har investerat för att kunna göra produktion och allting under samma tak. Mm. Vi behöver inte skeppa, det är bättre hållbart för miljö. Alla synpunkter. Mm. Tidsram. Men för oss, där vi bor och har ateljén, egentligen ett permanent lockdown. Mm. Så att, för oss har det inte påverkat oss mer, förutom att säljkanaler har blivit smalnat av. Mm, mm. Absolut, absolut. Vad har ni på tur framåt nu då? Vad händer det närmsta? Och hur ser ni framtiden? Det är att jobba vidare och uppdatera. Hemsidan är som den renaste källan till ett märke. Så vi jobbar för fullt på en ny release och lite nya etiketter. Så lite rebranding på ingång. Mm. Nu har jag haft tid att tänka till. Jag förstår. Bra det. Men då, jag är jätteglad att vi har haft möjligheten att få prata mer från ert fantastiska hideout nere på den franska landsbygden. Och ja. Jag tackar så jättemycket för detta och hoppas att vi får se snart igen på plats här i Borås. Ja, vid något tillfälle. Så fort vi kommer hem över Sverige, så lovar jag att svänga förbi. Ni är så hjärtligt välkomna så. Men då gör jag så, då tackar jag så mycket här och tack för att ni tog er tid och var med. Tusen tack själv, Patrik. Tack. Alltid fint att pratas vid. Ja. Ha det bra, bye Adele. See you. Bye bye. Bye bye. Hej hej. Hej hej.